Hej, vi är Strängnäs kommuns ungdomsråd, även kallat SKUR. Vi har bjudit in en representant från varje parti för att ställa tre aktuella frågor. Vi som ungdomsråd har försökt att anordna bland annat konserter som aldrig har genomförts på grund av att det inte finns några lämpliga lokaler. Vi ser ett behov av ett kulturhus eller liknande. Hur ställer ni er till det? Det är rätt att kommuner har brist på lokaler och det märks framförallt till exempel inom idrottslivet här i Strängnäs kommun. Vi ser till exempel som en konsert som ni föreslår så skulle man ju kunna vid enstaka tillfällen använda till exempel Tomashallen i Strängnäs. Eller om det är lite kanske mindre lokaler eller mindre evenemang kunna använda Paulinskas konsertsal, Multium eller kanske Biohuset i Mariefred. Men det finns inga planer på att kanske bygga en ny lokal, någon ny konsertlokal som ni efterfrågar. Vi hoppas att ni kan få hyra Paulinska salen som en utmärkt lokal för en mindre penning än vad det kostar idag. Och den ska ni sköta och lämna tillbaka i det skick som ni får den. Sen vill vi också att Tingshuset köps till ett kulturhus för oss alla. Där vi kan vara tillsammans och ha evenemang och musikupplevelser, turistnäring, medborgarkontor. Och ha trevligt där tillsammans. Lita på oss kristdemokrater. Vi prioriterar klimat, skola och äldreomsorg. Och som kommunens ekonomi ser ut idag så tillåter inte den byggande av flera arenor. Sen behöver givetvis de behoven också tillgodoses. Men vi vill lösa det genom att använda befintliga lokaler smartare. Ja, jag tror jag kan glädja dig här rakt av just nu. Därför att vi har i kommunfullmäktige röstat igenom att ute i Stallaholmen där man har Vikingafestivalen och även andra stora arrangemang ute på Östabadet kommer vi att bygga i framtiden två stycken omklädningsrum som är isärdragna med ett tak däremellan vilket innebär att man får en naturlig scen. Och detta är, tror jag, ett väldigt, väldigt bra ställe för ungdomar att börja på. Och det kommer att anläggas på ett sådant sätt att man inte stör de som bor där ute. Jag tycker det finns många lokaler idag. Det finns Ugglandspark, det finns Multium, det finns Paulinska salen, det finns Mötesplats Stallarholmen, Biohuset, Mariefred, Ågers Folkets hus. Men vi förstår behovet och intresset av flera lokaler. Vi har satt igång en utredning om en flytt av Thomas gymnasiet och inkluderar i det en kulturscen och en aula som skulle ligga precis vid resecentrum. Det tror jag kan vara ett spännande alternativ. Men det handlar om finansiering och det handlar om att skapa en helhet runt utbildning, kultur och besöksnäring i det. Men vi är positiva. Ja, vi har skrivit i vårt valprogram och vårt kommunalpolitiska program att, att kommunen ska hjälpa föreningar och ungdomar också för den delen. Med lokaler och med resurser för att hantera till exempel sånt. Sen så ska ju de lokaler vi har som Paulinska salen måste ju vara i en, det måste ha en rimlig kostnad när man hyr den så att det är möjligt att hyra den för alla. Sen skulle vi gärna se en utbyggnad av Multium. Strängnäspartiet har i flera år eller flera mandatperioder ska jag säga verkat för att vi ska kunna köpa Tingshuset här i Strängnäs stad eller Strängnäs tätort. Som ett alternativ till de befintliga byggnader som också finns i Åker och Mariefred som redan har den typen av allaktivitetshus. Så att Tingshuset skulle vi gärna se att kommunen köpte och använde till det. Sen kan man ju alltid tänka om det är konserter det handlar om så blir det ju mycket större sammanhang. Och där tycker jag det borde finnas ett samarbete med kommunen så att man kan upplåta de stora lokaler som vi ändå har för konserter. Ett kulturhus, det kan vara så mycket. Vi tycker det vore jättebra med ett kulturhus, men vad ska det i så fall innehålla? Kan det byggas något nytt? Var ska det i så fall byggas? Eller kan vi göra något med byggnader som vi redan har idag? Och har vi råd? Ja, som ni märker så finns det inga klara svar på den här frågan och vi behöver utreda mera för att veta exakt. Det är bra att vårt ungdomsråd berättar för oss vad som inte funkar så vi får ta med oss det och fundera vidare. Ja, vi ställer oss positiva. Vi skulle vilja utveckla Visholmen till ett kulturcentrum. Både för unga och för våra seniorer. Så att man kan ha en mötesplats, till exempel en scen. Där man kan ha konserter året runt. Alltså inte bara sommartid utan det ska vara aktiviteter så att alla kan samlas vid alla tillfällen under året. SKUR. EU och SKUR.